gave att en kom det sonche att lär som jag stam och pöbel van ena stad där om tum om tajar a hemlion stär här flöven fra honom som släppt och är när gave appur a sante non stau ta sjau gengur nian ui aier nar vau ta vite var loite o veren var stau arrenne nækran ui aiman fra fau valande heim etter nyara veje vere danom ebla aljau som deje kornir mot eia var djil og kvann stein kjenne me atur og velkomnan heim kind of rough. Yeah. Welcome on high.